Tjenare, The Fat Cow här, er premiumköttleverantör. Jag vet ni saknar oss. Här står jag och hänger vid en trädgård pelletsgrill. För vet ni vad? Nu på torsdag 19.00, alltså den 17, så kommer vi, förutom att ha en gäst i studion som kommer från Kitchen Lab, så kommer vi att ha en live-auktion på just den här fantastiska maskinen. Den är värd någonstans mellan 8 000 och 8 500. Man får alltså bjuda på trädgården. Där finns ett cover, där finns droppskydd. I kitet ingår även pellets, körsbärspellets. Självklart har vi våra egna mystery boxes. Vi kommer ha 8 häftiga erbjudanden. Vi kommer att grilla i studion på en Conro bordsgrill. Vi kommer att grilla lite japanskt wagyu. Och sen har vi såklart tävlingar där vi låter ut presentkort bara för att just ni tittar på oss. Så, klicka här nere, anmäl er till vår live-auktion den 17 klockan 19.00. Jag hoppas att vi ses. Hej!